Som sagt var, all demens handlar inte om Alzheimers sjukdom. Men det är ändå den absolut vanligaste orsaken till Alzheimer, eller till demens, förlåt. De andra är, jag ser ju inte mina bilder själv här, är det meningen eller inte meningen? Det vet jag inte. Men det spelar ingen roll. Ni ser här bakom mig. Nej, jag ser inte vad det står. Nej, det gör inget. Jag vet väl vad jag ska prata om. Jo, förhoppningsvis kommer jag ihåg det. Cecilia pratade här om Parkinsons sjukdom. Och även Parkinsons sjukdom kan ge demensutveckling. Och sen både Parkinsons sjukdom, Alzheimers sjukdom och de här två andra som jag har skrivit upp här, frontotemporal demens eller pannlobsdemens och Lewy body demens. De är alla fyra så kallade neurodegenerativa sjukdomar. Det vill säga att man vet inte riktigt vad det är som startar processen, men det blir ett långsamt successivt bortfall av nervceller eller hjärnceller. Men den näst vanligaste orsaken till demensutveckling är det som vi kallar för vaskulär demens. Och där har vi ju en annan mekanism bakom. Och jag har ju jobbat i de sista 20 åren på minnesmottagningar på olika ställen, både på västkusten och nere i Skåne, och nu jobbar jag i Stockholm. Och utrett personer med misstänkt demenssjukdom. Och här ser vi en bild på en av mina patienter som heter Margareta. Hon bor själv. Hon har fått lite sämre minne. Och verkar lite vilsen ibland. Hon har lite svårt att klara av sin hygien. Hon har dessutom gått ner i vikt de senaste åren. Hon har gått ner ungefär 5 kilo sista året. Och sen så har det varit bekymmer med hennes blodtryck. Det är egentligen den enda diagnos hon har tidigare, att hon har högt blodtryck som hon får medicin mot. Och ibland har det varit alldeles för högt och ibland har det varit alldeles för lågt. Och vi har försökt att justera blodtrycket, men det har inte riktigt fungerat. Det här är jätteläskigt, jag ser inte vad det står. Men jag menar, nu vet vi här att det skulle kunna vara en demenssjukdom bakom, men det skulle också kunna vara en annan sjukdom som faktiskt går att behandla. Och då är det jätteviktigt att vi utreder det. Och om det är en demenssjukdom så är det viktigt att veta vilken typ av demens det är. Och hur får man reda på det då? Jo, för att ställa diagnosen vilken typ av demens det är, vad som är orsaken till den här demensutvecklingen, så tittar man på symptom. Man tittar på ett mönster av olika symptom. Och det ska liksom vara tillräckligt mycket av de här symptomen, och de ska komma lite i rätt ordning också för att vi ska se. Och det är väldigt viktigt, för det är början av sjukdomsutvecklingen som man faktiskt kan skilja den ena orsaken från den andra. Har man kommit långt i sin demensutveckling och har en svår demens, då är det mycket svårare att se skillnaden. För alla de här sjukdomarna kan få en lång rad av de här symptomen. Så att det gäller att titta på hur började, vilket var det första symptomet, och hur har det utvecklats över tid och vad får det för konsekvenser i vardagen. Och så gör man ju den här utredningen, man tar prover, man undersöker hjärnan med olika röntgen, och så ställer man samman det här för att se vilket mönster det har och vad det stämmer på för vilken undergrupp av demens. Och vi hade ju det här med demenssjukdomar finns beskrivet långt tillbaka i tiden. Redan Pythagoras på sin tid, som levde långt före vår tideräkning. Han kunde beskriva det här, hur hjärnan liksom försämrade, de intellektuella funktionerna försämrade mot slutet av livet. Så det finns beskrivet, och även Hippokrates skrev om detta. Men Alzheimer, som levde för över 100 år sedan, han grundade sin beskrivning egentligen på ett enda fall. Auguste Dieter hette hon. Och det var en kvinna som var knappt 50 år gammal och som fick dåligt minne. Och hon var förvirrad och hade svårt att orientera sig och blev också misstänksam. Han följde henne, och sen när hon dog så undersökte han hennes hjärna.
Och då såg han de här specifika förändringarna som man kunde se i mikroskopet. Och det ena kallar vi ju för Alzheimer-plack eller senila plack. Och det andra kallar vi för tangles eller nystan. Och de sitter lite på lite olika ställen, eller inte olika platser, utan de sitter, placken sitter liksom utanpå nervcellerna, utanpå nervcellsändarna, där som kopplingarna mellan nervcellerna är. Och tangles, de här små trekantiga förändringarna, de bildas inne i nervcellskroppen. Och när cellen går helt under och dör så blir det liksom bara ett liten klump kvar där, ett litet nystan. Och vi kan, det här såg han ju i mikroskopet på avlidna, och väldigt, väldigt länge så har man inte kunnat se det här med några andra metoder än att undersöka hjärnan efter döden. Men det har vi ju inte så himla stor nytta av när vi har en patient framför oss. Vi vill ju gärna kunna ställa den diagnosen helst innan man har några symptom alls. Det är ju drömmen att vi kan upptäcka det här ännu tidigare. Men vi har i alla fall under de senaste 20 åren lärt oss jättemycket. Det är forskarna som har varit otroligt framgångsrika på att ta fram metoder för att hitta ett sätt att identifiera de här förändringarna hos en levande person. Och först så kom ju det här att man kunde mäta det här i ryggmärgsvätskan genom att gå in med en liten nål i ländryggen och ta ut en liten skvätt där ifrån den här vätskan. Det är ju samma vätska som vi har runt hjärnan och som skyddar hjärnan. Där utsöndras också sånt som blir över liksom från hjärnans arbete. Och då kan vi mäta halten av detta. Och då har vi det här ämnet som vi kallar för amyloid eller beta-amyloid som vi kan mäta i ryggmärgsvätskan. Och får man Alzheimers sjukdom så sjunker halten av amyloid i den här vätskan. För den fastnar i placken i hjärnan. Och motsatsen gäller då för det här ämnet som heter tau. Som finns i de här tangelsen som finns inne i nervcellerna. De finns också på utsidan. Och man har lärt sig på de allra senaste åren så har man lärt sig hur det här tauet liksom kan smitta och sprida sig från en cell till en annan. Och kan sprida sig över hjärnan. Men framförallt så finns det inne i nervcellerna. Och när nervcellerna skadas så läcker detta ut. Och då stiger halten av tau i ryggvätskan. Och det kan vi mäta. Och när det här mönstret stämmer och vi dessutom har symptom. Då vet vi att det är Alzheimers sjukdom. Exakt hur det här fungerar och exakt vad det är som startar processen, det vet vi inte. Där behövs fortfarande mycket mer forskning. Man har på senare år, de sista 15 åren skulle jag säga, men det är väl först de allra sista åren som det har kommit till klinisk användning. Det är en metod som kallas för PET, positronemissionstomografi. Och där kan man faktiskt se också beta-amyloidet, hur det ansamlas i hjärnan. Här kan vi se på den övre bilden som är, det är hjärnan skuren på det hållet. Så att säga, man ser den på platten och den andra är på... Ah, jag har glömt att ta fram. Bra, ni säger till. Jag hörde att det var någon annan som hade gjort ett liknande misstag tidigare idag. Jag såg inte det, men det är bra. Jag får kika lite så, men jag vill ju inte vända ryggen åt det. Men den här bilden uppe, det är en person med Alzheimer. Och det som lyser gult och rött, där är det mycket amyloid. Här nere är en frisk person, där lyser det inget rött alls. Det finns nästan inget amyloid alls där. Men detta används ju kliniskt bara på enstaka kliniker idag. Men det används väldigt mycket inom forskningen. Och idag kan man också se tau på den här typen av undersökning. Och då kan man också följa sjukdomsutvecklingen. Det kan man inte göra med amyloid. För amyloid ökar tidigt, kanske 20 år innan man får sina första symptom. Och sen så ökar det och så ligger det på den nivån. Så man kan liksom inte följa hur sjuk en person är genom att mäta amyloid. Det kan man däremot göra med tau. Men det kommer senare i sjukdomsutvecklingen. Jag tänkte inte visa någon bild på det, men jag tänkte visa på det som vi ändå vet och ser som ingår i alla utredningar. Överallt så ska man göra en hjärnavbildande undersökning. Antingen med en skiktröntgen, en så kallad datortomografi, eller med en magnetkameraundersökning som de här bilderna visar. Och då kan man se här, ni ser bild 0 då, det är en frisk
person som inte har någon sån här neurodegenerativ sjukdom, då ser man att de här fårorna som är mellan hjärnans åsar, de är väldigt smala. Det finns, hjärnan liksom fyller ut hela vägen ända upp till skallen. Men sen ju sjukare man blir, desto mer vida blir fårorna. Det försvinner hjärnceller i hjärnans bark. Och den blir tunnare och tunnare och fårorna blir vidare och vidare. Vi kan ju inte ha vakuum i hjärnan, så tomrummet fylls ut med vätska. Det är samma vätska som vi sedan undersöker genom ryggvätskeprovet. Men vi har ändå en... själva diagnostiken bygger egentligen på den kliniska bilden. Och då är det... Ibland så gör vi det så märkvärdigt med allt det här tekniska och PET-undersökningar och ryggvätskeprov. Men våra diagnoskriterier är fortfarande kliniska. Det ska börja med minnesnedsättning som kommer smygande över tid. Och sen ska man få ytterligare något symptom och så ska man få en funktionsnedsättning som gör att man inte fungerar lika bra i sin vardag eller i sitt arbete som tidigare i livet. Och man kan väl säga det, de allra flesta med Alzheimers sjukdom, de är ju äldre, 80-plussare. Men det finns ju de som är yngre också. Och för de som insjuknar kanske 50-årsåldern så är det inte helt ovanligt att man inte har så mycket minnesproblem i början, utan man faktiskt kanske har mest praktiska svårigheter eller språkliga svårigheter. Men det kan ändå vara Alzheimers sjukdom. Men för de allra flesta så är de första symptomen att man får problem med minnet. Det här med att komma ihåg vad som har sagts och vad som man har gjort nyligen och vad man ska göra och vad man har lagt sina saker. Och att man får svårt att hitta. Och utredningen syftar väldigt mycket till att utesluta andra sjukdomar. Framförallt andra sjukdomar som kan behandlas. Så det är en uteslutningsdiagnos. Det är inte något absolut krav att man gör ryggvätskeprov eller PET-undersökningar eller så. Nu kommer jag hoppa över till den näst vanligaste demenssjukdomen. Vaskulär demens. Blodkärlsdemens säger man ibland. Men det är i alla fall man kan säga två huvudformer här egentligen. Dels den här som nog alla känner till, att man efter en stroke, efter ett slaganfall, ofta står en propp i något blodkärl i hjärnan. Förutom att man får kanske en förlamning i halva sidan eller svårt med talet, så kan man också få demenssymptom. Och om de är kvarstående, för att en del får ju detta under en övergångsperiod, men normaliseras sen efter några månader och blir tämligen återställda när det gäller den intellektuella funktionen. Men om man inte gör det utan utvecklar en demensbild, så är ju det en form av vaskulär demens. Den andra formen av vaskulär demens det finns egentligen hundratals olika orsaker till demens. Nu tar jag bara upp de fem vanligaste. Men en av de vanligare formerna också av vaskulär demens, det är det vi kallar för småkärlsdemens, eller demens till följd av småkärlssjuka, kallas även subkortikal vaskulär demens ibland. Förr så kallade man det för Binswangers sjukdom. Det pratade man om när jag gick läkarutbildningen, och det var efter den här mannen, Otto Binswanger, som beskrev de här förändringarna. Och tittar ni på den här bilden på hjärnan som är här, med de här, det vita här, det är hjärnans vita substans. Vi kallar det för vitsubstansförändringar. Och det är ju där som hjärnans ledningsbanor, alltså nervcellstrådarna, kopplingarna går. Där finns inga cellkroppar, det som Cecilia också nämnde förut. Och den delen av hjärnan är väldigt känslig för om blodcirkulationen inte är bra. Därför att det finns inga tvärförbindelser mellan blodkärlen. Så blir det stopp i ett blodkärl, så blir det skador runt i området. Och då förstörs de här trådarna. Och kan inte nervcellerna prata med varandra om inte kopplingarna fungerar och det är ute i kroppen, så händer det saker. Då får det konsekvenser. För att ställa den här diagnosen, vaskulär demens, så krävs det att man faktiskt kan bevisa att det finns ett samband mellan att man har fått de här skadorna i hjärnan och att demenssymptomen har kommit.
Och antingen så ska man ju ha det här att de har haft en stroke och sen utvecklats en demens. Eller så ska man på den här hjärnröntgenbilden se att det finns utbredda såna här förändringar i den djupa substansen då, så kallad småkärlssjuka. Och de vanligaste orsakerna till båda de här formerna av vaskulär demens, det är ju att man har gått omkring och haft för högt blodtryck som inte har behandlats, eller man har diabetes eller hjärtsjukdom. Allting sånt som påverkar blodcirkulationen negativt skadar den här delen av hjärnan, för den är den absolut känsligaste delen i hela kroppen för dålig genomblödning. Ska se vad vi hade där. De kliniska symptomen hos en person som får så kallad småkärlsdemens, det är ju att man blir för långsammad. De får ju inte det här typiska med att de har en förlamning eller en talsvårighet eller så, utan de får ju att de blir långsammare. De rör sig långsamt, de tänker långsamt, pratar långsamt. Allting tar längre tid. Det är svårt att komma igång med saker. Det är det mest typiska. Däremot är det ingen större fel på minnet i början av sjukdomsutvecklingen. Utan minnet kan vara ganska bra. Fast det tar tid att komma på detta. Min egen svärfar hade lite grann av det här. Han hade haft en stroke, men han hade också detta. Och då var det en familj med mycket kvinnor som pratade mycket. Och han orkar ju aldrig liksom... De väntade ju inte på honom, så han fick inte så mycket sagt. Men satt man ner i lugn och ro och gav honom tid, så var han ju fullkomligt klar och redig och sova. Men det är ju just det här, man behöver mer tid. Om man bara får tid så går det ganska bra. Och behandlingen, det finns ju ingen specifik behandling för detta, utan det är ju att behandla riskfaktorerna. Nu hoppar vi vidare till nästa. Vi ska hinna med mycket på den här lilla stunden. Pannlobsdemens. Tror jag de kan flesta nog ha hört talas om. Det är ju en sjukdom som ofta drabbar lite yngre personer och som ofta är ärftlig och finns i vissa familjer. Kallas även frontotemporal demens och tidigare Picks sjukdom. Efter då Dr. Arnold Pick, som också levde för sådär 100 år sedan. Och man tittar på den här bilden, den ser lite läskig ut, va? Tycker ni inte det? Det är ju en hjärna då som är, man ser, pannloben är ju den delen som är åt det här hållet. Den lilla klumpen där under på andra sidan, det är själva lillhjärnan. Men om man ser i pannloben så är det vida fåror. De är vida för att hjärnbarkens celler har tunnats ut och blivit allt färre. Och i pannloben sitter ju väldigt viktiga funktioner. Det är vårt omdöme och vår sociala förmåga. Vår förmåga att kontrollera våra impulser. Och vår förmåga till empati. Medkänsla, bry sig om våra vänner och bekanta och vår omgivning. Det sitter där. Och därför så är då ett av symptom som ofta börjar... är de första symptomen, det är förändringar i personligheten. Och det här är någonting som de här som drabbas inte själva märker och inte lider av, men familjen och de som är runt omkring märker detta. Men man förstår ju inte kanske att det här är en demenssjukdom, och det är väldigt ofta de här personerna, de söker inte på en minnesmottagning för att få en demensutredning. Ibland så kommer de till psykiatrin, och ibland är det liksom anhöriga som har stött på. Men det är personligheten, och det är ju jättesvårt med sådana sjukdomar där man så radikalt förändras i sin personlighet. En person med Alzheimers sjukdom eller vaskulär demens kan ju ha en ganska så väl bevarad personlighet långt in i sin sjukdom, även om det sker vissa förändringar även där. Men här är det som är det dominerande symptomen i början. Det finns också varianter där språket påverkas tidigt, där man får svårt att hitta vissa ord, där man får svårt att förstå saker. En del kan få svårt att känna igen, hitta substantiven till exempel. Jag hade en patient som, jag visade honom bild på en såg. Då kunde han säga att
det där är en sån där man sågar med. Men han kunde inte komma på att det var en såg. Även om han kunde verbet. Och jättemärkligt. Då var det en speciell form av frontotemporal demens som kallas för semantisk demens. Men den är ganska ovanlig och där är inte heller personligheten så påverkad. Det här med minne, och minne är liksom ett nyckelord i det här att skilja de här sjukdomarna åt. För vid Alzheimers sjukdom i början så är det nästan bara minnet som är det tydliga symptomet, minnesproblemen. Men det är det inte vid det här sjukdomen heller, utan det kommer minnesproblem, men det kommer långt, långt senare. Så både minne och praktisk förmåga fungerar alldeles utmärkt i början. Och det är delvis ett problem för att omdömet sviktar samtidigt om man gör saker som man inte borde göra. Och som ställer till det både för en själv och för sin omgivning. Tar vi ett skutt vidare till nästa av alla dessa män som forskade för 100 år sedan, så har vi en till, Friedrich Levi. Han beskrev de här förändringarna som kallas för Levi-kroppar då efter honom. Det var ju inte han som kallade dem, utan det var ju någon annan som döpte dem. Jag har satt en liten pil där. Det här är ett snitt av en hjärna från en avliden person som man har färgat så att man kan se de här kropparna. Men den som beskrev själva den kliniska sjukdomsbilden, det var långt senare, 100 år senare ungefär. Det var en kollega som heter Ian McKeith som jobbar i Newcastle. Och han jobbar väl fortfarande fast han egentligen är pensionär, men jag såg honom för bara några veckor sedan faktiskt. Han beskrev själva den kliniska sjukdomsbilden. Och det är ju ganska nyligen, men där ser man vad forskning kan leda till. Och det här är en sjukdom som ser annorlunda ut på många sätt. Den kommer smygande och man får en gradvis försämring eftersom det är precis som de andra där, en neurodegenerativ sjukdom. Sen kan man få alla möjliga olika symptom. Ett vanligt symptom tidigt i sjukdomen är att man får synhallucinationer. Och de är väldigt, väldigt verklighetstrogna. Och när patienten som har dem upplever dem så är de nästan orubbliga i sin övertygelse om att det är på riktigt. Men däremot, för de förekommer inte hela tiden utan det kommer och går. När de inte har dem så inser de det. Det där kan inte vara på riktigt. De förstår ju det, för de är ju smarta och kloka och så som vanligt. Till skillnad från en person med psykossjukdom, de har mycket svårare att skilja på om det är verkligt eller inte verkligt. Och de har nästan aldrig synhallucinationer heller, utan det är hörsel och sånt. Men synhallucinationer, och sen så kanske man söker för det på vårdcentralen eller hos någon annan läkare. Och så får man medicin mot dem. Och så blir man jättestel och känner sig alldeles sänkt i sin tanke och mår inte alls bra. För man tål inte sådana mediciner om man har Lewy body demens. Det är ett sådant symptom. Sen har de också, utan att ha fått någon sån medicin som också kan ge Parkinson-liknande symptom. Men det här är en sjukdom som ligger ganska nära Parkinsons sjukdom. Så de har också det där typiska med att de går med korta steg och är stela i kroppen. Och lite framåtlutad och lite utslätat ansikte och stel i muskulaturen och sådär. Däremot så brukar de inte ha de här typiska skakningarna som man har vid Parkinsons sjukdom. Men det känner man igen det på. Sen brukar det här variera. Vissa dagar är man alldeles utmärkt och fungerar som vanligt. Och vissa är man sämre. Och det kan variera från olika tidpunkter på dagen också. Man kan te sig helt klar och redig och så kan man te sig jätteförvirrad och nästan okontaktbar ibland. Det fluktuerar mycket. En sak som ingår också, det här att man har en orolig sömn. Man rör sig i sömnen, man fäktar och har sig. Man liksom, den här normala hämningen av rörelserna när man drömmer. Normalt sett när vi drömmer så rör sig ögonen. Det är det vi kallar för REM, alltså rapid eye movement. Kallas för REM-sömn. Men då brukar kroppen ändå ligga avslappnad. Men hos de här patienterna så är kroppen också med där och lever runt i drömmarna. Och frågar man ett par som lever ihop så får man nästan alltid, om man frågar hur sömnen är, hur det är, så får man nästan alltid svaret, ja, vi har skilda sovrum för vi kan inte sova i samma säng. Det går inte. Jag får mig en smocka eller en armbåge eller ett knä liksom hela tiden.
Det är ingenting som den personen som har det själv medveten om. Utan man måste nästan fråga anhöriga. De har ofta problem med siffror och att rita figurer och sånt i början av sjukdomen. Det är inte med i diagnoskriterierna, men det är något som vi har lärt oss. Vi har ju sådana där tester när man ska rita kuber och pentagoner och klockor och sånt där. De klarar inte det. De klarar det andra, men just detta klarar de inte. Minnesuppgiften och det klarar de utmärkt. Så minnet funkar bra i början av den här sjukdomen. Ja. Sen, jag glömde säga det här med blodtrycket. De har det som kallas, vi kallar för en autonom instabilitet. Och det här som ska fungera med att hålla blodtrycket på en konstant nivå. Det klarar inte de här personerna med Lewy body demens. Utan de kan ofta få blodtrycksfall och de kan ramla och de kan liksom bli borta en kort stund. Och sen kommer de tillbaka. Frånvaro och attacker kallar vi det ibland. Sen har vi Parkinsons sjukdom. Parkinson, James Parkinson, han levde ju för 100 år tidigare än de här andra herrarna. Och han beskrev ju den här sjukdomen. Men det var rörelseinskränkningar. Det här med att man har svårt att röra sig, att man blir stel. Och det har man ju fokuserat väldigt mycket på under väldigt många år. Och det är egentligen först på senare år, de senaste decennierna, som forskningen har börjat titta mer på det som vi kallar för kognitiva funktioner. Det som har med demenssymptom att göra. Och den som gjorde en väldigt bra studie på detta, det var Dag Årsland i Norge. Han kom sen till Stockholm och är numera i London. Men han följde ett stort antal personer med Parkinsons sjukdom som inte hade några demenssymptom. Och så följde han dem framåt i tiden. Och efter 8 år så hade 80% utvecklat demens. Så det är stor risk och man ska vara observant på detta. Okej, det gick lite snabbt där, men man ska hinna mycket på kort tid så får det bli så. Men hur var det då med Margareta? Vi går tillbaka till henne. Vi gjorde en utredning naturligtvis. Och vi hittade liksom ingen kroppslig sjukdom eller inga kroppsliga symptom eller inga konstiga blodprover eller någonting sånt. Hon hade ändå den här viktnedgången. Och hon hade ju ramlat och hon hade ett instabilt blodtryck här. Kan man ju få tankarna åt det här med Lewy body demens som jag pratade tidigare. Det är ju möjligt att det är så. Men hon hade också dåligt minne. Och man får liksom lägga ihop det här pusslet. Och vi kom fram till då att det var minnet som var dåligt. Och det var därför som hon glömde att gå och handla och laga mat. Hon bodde ju själv och hade hon ingen mat hemma då kunde hon ju inte äta. Så det blev ingen vidare med mathållningen. Och sen så var det ju så med blodtrycksmedicinerna. Hon kom ju inte riktigt ihåg om hon tog dem eller inte. Ibland tog hon dubbeldos och då blev det ju alldeles för lågt. Och ibland så tog hon ingen blodtryckstablett alls och då blev det ju högt. Så det var egentligen det som var grundproblemet. Och det ska man ju som läkare tänka på när man sitter på vårdcentralen. Att har man någon som är svårinställd på blodtryck eller på blodsocker eller någonting sånt. Då ska man titta på det. För frågar man Margareta här, jag gjorde ju det såklart. Tar du din medicin som du ska varje morgon? Jajamensan, det gör jag. Och ju mer hon hade sina system och jag lägger min tablett där och jag gör sig och så. Och ju mer de förklaras om hur de gör sig, desto mer misstänksam blir jag. Tänker, här är något lurt. Och frågar man om hon handlar och lagar mat som hon ska ha, så gör hon ju det också. Men hon kommer ju inte riktigt ihåg om det var nu igår och i förrgår och den här veckan. Eller om det var för ett halvår sedan eller 2 år sedan. Det flyter lite. Hon är van att göra det och förutsätter att hon gör det. Men hon har inte det här exakta minnet av att hon har gjort det de sista dagarna. Men hon förutsätter det. Vad tror ni att hon hade för diagnos? Eller fick för diagnos. Ja, det blev en Alzheimer-diagnos på Margareta. Och varför behövs då utredning? Jag har nästan sagt det redan. Det är viktigt att utesluta behandlingsbara orsaker. Det kan vara läkemedel som ställer till det som gör att man ter sig att ha som en demens. Det kan vara ett bristtillstånd. Det kan vara en depression. Det kan finnas en hjärnblödning eller en hjärntumör. Det är jätteviktigt att hitta det.
Och varför är det då viktigt att hitta rätt typ? Jo, för att förstå symptomen så att man kan ge bästa möjliga bemötande. Också bästa behandling. Och rätt läkemedel och rätt dos. Även om vi behandlar Lewy body demens och Alzheimers sjukdom med exakt samma läkemedel, så är de med Lewy body demens mycket, mycket känsligare. Man får trappa upp långsamt. Sen är ju vi sådana, vi vill stoppa in folk i boxar. Diagnoser ska in i en box. Men verkligheten är sån här. Det är en enorm överlappning mellan de här olika sjukdomarna. Framförallt hos äldre personer. Man kan få två diagnoser ibland. Och de kan bidra olika mycket. Nu har jag sagt det jag ska. Nu ska ni få en liten minnestest här. Klarar ni detta? Ja. De här höll på att forska för 100 och 200 år sedan, en del av dem. Men det behövs jättemycket forskning. Det är mycket kvar. Vi behöver lära oss ännu bättre hur vi skiljer de här olika sjukdomarna åt. Hur vi ställer diagnos tidigt. Hur mekanismerna egentligen fungerar. Det är jättemycket kvar, så jag hoppas att ni också vill bidra till det. Tusen tack, Anne Börje Hansborgsson Hansson. Tack snälla. Mm.